Åh oh, nej, är du där uppe? Det här var inte, det var inte jag. Jag hoppade upp där byggnaden. Jag hoppade en ombyggnad. Du är under mig växeln. Jag tror det. Jag har vapen om du behöver. Nej, det har jag. Men det är ju fan någon som hoppar. Åh fan. Jag har ingen aning var ni är någonstans. Behöver du ett vapen, man? Jos. Ja, man. Safe. Safe so far. Yes. Behöver du vapen? Nej, jag har ett hagel och en burst. Okej. Okay. Jag drar mig mot Jals. Ja, vi har en kille bakom oss. Det kommer en kille här. Boss. Han är en. Ja, han är nere. Då går han. Knockan. Snyggt. Han är bakom bilen där. Jos. Close eller? Han är död. Han är nere. Död det. Ja, han är löv. Han är löv. Han är Annie Lööf. Varför skulle jag säga att han är Annie Lööf? Han är Annie Lööf. Är fiende här. På mig. Ja, ser. Fan är han? Jag stod honom. Han stod inget. Helt still. Han hade inte en chans. Han gav upp. Han gav fan upp på jorden. Här är en stor potter någon. Ja, tack. Toppar. Någon burst. Det är fint här, i det här huset. På tak, taket. Han dog. Han dog? Ja, jag fick en spolare här nere. Det är ju fight inne i Dusty, ser ut som. Yes. Ja, det är en kille precis framför dig. Träffad. Headshot. Så ja. Snyggt. Det är en till inne i ja, Dusty. Ja, jag ser den, ser den. Fan, träffad där. Du träffar. Ja, ja. Jag kan behöva lite medium-bullet som ligger där. Launchpad ser ut en direkt bara, vi kör. YOLO. Kommer upp på nej. Taket. Jag tar vänster sida. Åh! Träffad. Så. Nice. Så där ja. Sorry boys. Vadå sorry? Så därför då? Stila lite. Skitsamma. Jag vill fan ha alla skjuter på alla, vi får kills. Ja. Det är fler nere. Det är säkert. Jag har stor shield. Jag lägger precis, igenom. Precis till vänster över... Är där nu. Ja. Det ligger sköld bakom dig generalsen. Ja, tack. Jag har det med buler. Aj, vad jag tog skada. Knockad. Snyggt. Nice. Fan, hur hoppar man ner här då? Så inte som jag gjorde. Pusha. Men knockad ligger bakom vänster sida. Hittar du? Nice. Han är död. Hans polare vet jag inte. Har han lite material eller någonting? Ja, det är han. Här går du längst upp. Jag tänkte jag skulle fälla tornet ifall det är så att han är inne. Ja, det är... Staff här uppe som jag vill ha. Ja, okej. Okay. Fan, inget material här uppe. Hopp! Oh.
Åh oh, nej, är du där uppe? Det här var inte, det var inte jag. Åh oh, förlåt, jag sa det. Åh oh, nej. Det är tur att jag har bandage. Jag sa ju ändå det. Ja, men jag lyssnade, förlåt. Jag försöker komma upp. Det känns som att de har gjort om mekaniken på... Nice. Jag tror de tog upp min kille. Shit vad de sprider sönder mig. Kommer. Åh oh, nej. Han skickskåpar mig. Åh. Vad är det, babe? Ja, jag vet. Han pushar inte just nu. Nej. Så om jag får upp er så är det chans att överleva. Liksom. Han kanske röstar sin polare för sig. Kan vara så, men det... Ja, jag går nog att ta mig med. Jag ligger här bakom. Han är inne någonstans. Ja, det är han. Han är lika, han kryper under. Nice. Jag fick hans polare bara. En kvar. Så ja. Stormen kommer. Kan någon ta mig? Ja, jag kommer. Vad ska vi göra? Ska vi bara hårdpusha honom eller? De har stor bas där uppe. Ja. Måste dra och jobba. Jävla skit. Jag tror det skulle gå snabbare. Vi kan ju bara bygga och hoppa med kristallerna. Han är död uppe på Dusty. Snyggt! Det är en till dock. Han är taggad med volten. Jag ser honom. Han är taggad igen. 90 blå. Jag bygger runt. Han är nere med mig. Han är nere. Nice. Det lär vara flera uppe. Ja, jag taggar en 36. Vart är han? Han är på mig. Jag har ingen kristall så kommer inte upp. Han är på marken. Bakom mig han. Jag ser han. Ja, men jag ska dra, baby. En kvar. Han var ju här borta när vi såg honom sist, liksom. Var kan han vara? Sån här lepid. Var är du? Jag ser honom. Han är 15. Hos mig. Nice! God damn! Vilket jävla game. GG boys. 24 kills tillsammans.